Så här vi går, jag ska reda äh, min text här. Mitt text. Jag tycker mycket om att naturen i Finland är så vacker och att naturen i stor utsträckning får vara i sin egen ro. Mitt liv stannar upp när jag får beundra skapelsen av jord och himmel. Min själ fylls när jag får känslan av att världen andas luft i mig och att jorden ger mig näring med all sin godhet och stärker mig. Jag gläder mig åt stunder då jag får leva och klättra i livet mot horisonten. På dagen beundrande molnen, på natten drömmande och sträcker mina händer mot stjärnhimlen. Jag slappnar av när jag känner vattnets beröring och upplever att världens ström är ett med min egen. När kvällen kommer vilar jag medan vinden smäcker hö och löv. På natten somnar jag in i sursornars symfoni och på morgonen vaknar jag till fåglarnas lov. Jag ler för en ny dag är här igen och jag får vara en del av världen och må mitt liv fortsätta att vara lika välsignad fram till det sista andetaget då jag återvänder till denna värld. Tack så mycket för att lyssna på mig. Vi ses.